Okidok, sista ämnet och det är öppna ekonomier. Och det vi kommer göra är att gå igenom de huvudämnen från kursen, typ konjunktur, arbetslöshet, tillväxt och se vad det gör för skillnad när vi öppnar upp ekonomin till handel med andra ekonomier. Och vi kommer fokusera särskilt mycket på en så kallad liten öppen ekonomi. Så en ekonomi som Sverige där omvärlden är väldigt, väldigt mycket större ekonomiskt än vad man själv är. Det innebär och ekonomin är så pass liten att en väldigt stor andel av produktion skickas utomlands som export och en stor del av konsumtion importeras. Så det är en hög andel av BNP som utgörs av export och import. Okidok. Och då börjar vi med lite fakta och definitioner och sen kommer vi att jobba med sakfrågorna så att säga. Så, definitioner och fakta. Först, vad är en öppen ekonomi? Ja, det är ju en ekonomi som handlar med omvärlden förstås. Hur funkar internationell handel? Vad spelar öppenhet för roll för konjunktur, arbetslöshet, tillväxt? Det är typ det vi kommer att göra. Vilken ekonomi är mer öppen, eller mest öppen om du vill? Den amerikanska ekonomin eller den svenska? Och svaret är förstås den svenska. Och det här handlar inte om hur stora tullar man har och så vidare. Det handlar om är att export och import, om man mäter värdet av allt som Sverige exporterar, nu har jag inte kollat det senaste data, men det kan ligga kring 50% av vår BNP. Och värdet av allt vi importerar ligger förstås också ungefär kring 50% av vår BNP. Annars, hur skulle vi ha råd att importera om, ja, export och export brukar ligga ungefär lika. Vi ska se att det behöver inte vara exakt lika. Så det är väldigt mycket. Vi är en väldigt öppen ekonomi som handlar mycket. Motsvarande siffror för USA. Jag misstänker att det har ökat, men senast jag kollade, vilket var alldeles för länge sedan, var det 10% istället för 50% i Sverige. Så USA är mycket mindre präglad av handel. Och varför är det? Det är ju för att landet är så mycket större. Om man tog en enskild delstat i USA med 10 miljoner invånare och kollade på statistiken för den, då skulle handeln ligga säkert långt över 50% av BNP inom, eller BSP så att säga, eller BDP, bruttodelstatsprodukt. Då skulle handeln säkert vara ännu högre. Men mycket av den handeln är med andra delstater som också hör till USA. Så det är därför såklart, ju större land, desto mindre handel som andel av BNP. Ja, jag ska pausa, kolla de där andelarna och sen blir det nästa video. Okej, det har inte ändrats så himla mycket faktiskt. Det är kring 11% i USA och drygt 50%, 55% i Sverige. Så det har ökat något sen senast jag visste. Och krok, det var den. Nästa tar vi, nu ska vi se, lite bokföring. Det är tillbaka till liksom pengar, men nu är det pengar igen med internationell handel.